Hej och välkomna till första vloggen 2024. Jag hoppas verkligen att ni har haft en jättebra jul och trevliga mellandagar och trevligt nyår och dagarna därefter. Jag tog ju lite ledigt, men nu är jag tillbaka och kommer att vara tillbaka med mitt vanliga uppladdningsschema här på kanalen. Alltså det är så mörkt idag så jag ber verkligen om ursäkt för ljuset. Men jag har en jätterolig nyhet från nya året. Jag har nämligen köpt en ny vloggkamera. Det tog mig så himla lång tid att välja vad jag skulle ha för kamera, vad jag ska få objektiv. Bla bla bla, allt det tekniska bakom. Men till slut så blev det en Sony ZV-E10. Och jag valde att köpa bara kamerahuset. Och sen så valde jag att köpa ett annat objektiv. För det finns ett kit. Men jag kände lite att det var typ en nedgradering för vad jag har just nu. Så jag köpte ett Sony... ja, vad det här nu heter, är 1.8 11 mm. Och jag tycker att vi säger hej då till den här kameran. Och så säger vi hej till den här kameran. Alltså jag är så taggad. Jag har länge velat ha lite mer vidvinkel, för jag tycker det är så, alltså så här, när kameran är uppe i ens ansikte, det ser inte bra ut och det känns inte lika mysigt. Förhoppningsvis så ska ljudet vara mycket bättre. Alltså ljudet på min gamla kamera har inte varit bra. Och tyvärr så har det inte funnits något uttag från extern mikrofon. Så jag har bara fått leva med att ljudet har varit liksom jättedåligt. Men här ska jag se om det funkar liksom med ljudet utan mikrofon på den här kameran, för att det är muff och sånt här. Om jag inte är så nöjd med ljudet så kan jag senare köpa en extern mikrofon om det skulle låta bättre. Men jag måste bara så här kolla och se, kolla läget, se hur allting fungerar liksom. Jag har absolut inte lärt mig den här kameran. Jag har alltid haft Canon-kameror i typ 15 år. Aldrig testat något annat märke. Det här är från Sony. Lite andra inställningar, fungerar på ett lite annat sätt. Jag kan inte den helt, så vi får se lite hur det går. Det här blir liksom så här lite testvlogg. Det här är första gången jag använder den för att vlogga liksom. Så om det kanske är lite konstigt så vet ni varför. Men förhoppningsvis så blir det här jättebra. Och det blir liksom bättre kvalitet på mina vloggar och bättre ljud. Det är lunchtid nu, så jag behöver ta och göra mig lite havregrynsgröt. Jag är även skithungrig, så låt oss ta oss till köket. Våra älskade katter har ju gått bananas här på väggen. Så jag tänkte att det här får jag faktiskt ta tag i och fixa. Det ser inte jättetrevligt ut. Nu är det ganska plant här. Inte direkt några bitar som så sticker ut. Jag har lite spackel. Jag hoppas att det kommer hinna torka relativt snabbt så att jag kan slipa ner det igen och eventuellt hinna måla ett lager idag. Vi hade folk över här igår, så det är därför bordet är liksom större än vanligt. Så jag ska ta in och göra det lite och runt igen. Det här är ju alltså det bästa tipset någonsin, att ha ett bord som man kan göra större och mindre. För det är verkligen guld värt att ha ett större bord om man är lite fler gäster. Men
man kan inte ha plats för det alltid. Jag tänkte faktiskt lägga tillbaks duken som vi hade. Jag tycker det är så himla fint med duk egentligen. Men det är så jävla opraktiskt. Men jag tänker att vi har den här på fram tills vi liksom spiller på den och den blir skitig, så jag bara slänger den i tvätten. Lite dekorationer och så här. Jag gillar verkligen att ha bordet här. Detta rummet är ju jättestort. Sedan har jag tyckt att det liksom har känts väldigt icke-mysigt och typ lite sterilt. Men sen vi flyttade ut kontoret här så har ju rummet blivit mindre. Och nu när bordet står här så blir det liksom, alltså man tittar därifrån, så ser det liksom mer trevligt ut. För det är inte liksom bara den här öppna gången här, utan det har stort bord, det ser fint ut med valvet. Jag gillar verkligen det här. Det här ska jag fixa sen. Med den här avställningsbänken. Men jag måste ju fixa väggen först. Alltså den här kära växten behöver ju åka på lite rehab. Den ser inte ut att må bra. Jag har varit lite dålig på att ta hand om mina växter. Alltså jag behöver klippa den här typ, och sen så tror jag att jag ska sätta den här i köket, för jag brukar ha lite så här rehab i köksfönstret. Alltså så här, mina växter hatar verkligen vintern här, för vi har ju så himla kallt i vår lägenhet, så alltså i princip allting dör eller ser ut så här, och sen börjar må bra igen när det börjar bli varmt. Alltså typ hela det här har ruttnat. Alltså jag tror inte det är någon räddning faktiskt. Alltså jag får nog bara ta en stickling på den här och börja om från början faktiskt. Här är ännu en växt som inte mår så bra, så den här kommer jag också få slänga. Jättesynd, för den här var så stor och fin, men här är massa så här små bebisar. Så jag ska ta dem här och så ska jag sätta dem i vatten så att jag kan få nya. Den här är en av mina favoritpalettblad. Jag gillar verkligen färgkombinationerna på bladen. Så den tänkte jag att den ska få flytta in i den krukan där. Jag vet inte om jag ska göra en liten sån här omplantering till den här större. För den hade typ behövt en större kruka. Alltså jag har typ ingen jord eller så. Så det blir väldigt, väldigt spontant här. Alltså jag brukar ändå få ganska ofta frågor från er om inredningstips. Typ vad man ska tänka på, vad jag tänker på, vad jag får inspiration ifrån och så här. Mitt bästa tips är att faktiskt inreda med saker som har något form av värde för en. För alltså jag vet, för... Och jag vet att det är så många som gör det här. Men att man så här, jag har även gjort detta. Bara kör på massa skit och krimskrams. För man typ tycker det är snyggt just då. Eller för att det typ är det som är modernt. Och liksom sakerna har absolut inget värde för en. Utan man har bara köpt det för att just då var det fint. Och sen så går det kanske ett halvår eller ett år. Och så är inte sakerna moderna längre. Det räknas som fult och ingen vill ha det mer. Och så har man bara så här en massa skit i sitt hem som man egentligen inte bryr sig om.
Så mitt tips är att köpa saker som man själv, utan liksom någon annans åsikt, faktiskt tycker om och tycker är fina. Eller saker som liksom har något form av värde för en. Exempelvis att man kanske har ärvt någonting, eller att man kanske har köpt någonting på någon resa man har varit på, eller att man har hittat någonting i någon butik som man verkligen så här har älskat, eller man har hittat saker second hand. Det är det jag försöker tänka på. Jag köper liksom inte saker bara för att det ska så vara, eller för att jag känner typ att jag behöver fylla ut den här platsen med någonting, och jag har sett det här att någon annan hade så här och då vill jag också ha det så här. Utan jag försöker köpa saker som betyder någonting för mig. För när ens grejer som man har, som man äger, har värde för en själv, så värdesätter man dem jättemycket högre än om det bara är en massa skit som man inte bryr sig om. Då vill man också ha sina saker längre. Man vill liksom inte, man känner inte det här behovet av att liksom byta ut saker och byta ut dem mot någonting nytt. För att man tycker verkligen om det man har. Vilket också minskar den här köphetsen så himla mycket. Jag känner liksom inte så här att jag behöver byta ut massa grejer jag har hemma. Utan det jag har, det känner jag att det vill jag ha resten av mitt liv liksom. Sen kanske jag inte vill ha dem så här stående på exakt samma ställe. Jag kanske vill flytta runt det lite. Men i grund och botten så har jag samma grejer och behöver inte köpa nytt hela tiden. Och sen, de här sakerna kanske är så här grejer som någon annan tycker är asfult. Och någon annan inte förstår ens varför jag tycker om det. Men eftersom det har värde för mig så är det någonting jag tycker om och tycker är snyggt. Mitt tips är liksom det här att inte köpa massa saker för att det är modernt just nu eller någon annan säger att det är snyggt. Utan faktiskt gå efter vad man själv tycker är snyggt. Och inte bry sig så jättemycket om, typ, kommer det här matcha, kommer det här se bra ut, bla bla bla. Utan att faktiskt ha saker som man själv tycker om och vill ha. Man behöver liksom inte ha ett showroom i sitt hem liksom. Det behöver inte se ut som en inredningstidning, utan man ska också tänka på att man liksom så här, det ska vara praktiskt, man behöver leva i sitt hem. Man ska trivas. Och det gör inte jag med massa så här krimskram som inte betyder någonting för mig, som bara blir jobbigt att hålla efter när man städar. Alltså så här, nu hoppas vi att den här får frodas lite. Jag tänker att jag ska sätta den här i köksöret så får den stå där. Den kommer nog inte växa så jättemycket nu under vintern, men när solen börjar komma fram så kommer den nog må lite bättre. Igår så var jag lite våldsam med min hand och råkade slå av en nagel från mitt finger, och jag stör mig så sjukt mycket på det här. Så jag ska ta och laga den så att jag har fina naglar på alla fingrarna. Naglen är färdigfixad, nu ser det liksom bra ut igen. Det här gick ganska snabbt, jag behövde liksom bara göra om den här. Alltså så nu, jag typ fuckar upp formen lite på denna, men om 2 veckor ungefär, lite mindre, så har det gått en månad sedan jag liksom gjorde det här röda setet. Och då kommer jag ändå vilja göra om dem och göra en annan färg. Så då fixar jag till det då bara. Jag ska ju ta mig an garderoben här. Det kommer ni få se i nästa vlogg. Vi har nämligen köpt nästan alla delar till att bygga själva garderobsdelen. Och så börjar liksom hela förvandlingen här att göra det här rummet till en walk-in closet. Men jag ska inte göra det idag. Utan jag tänkte att jag idag bara ska ta ner alla grejer som står här så att det är borta. För att sen liksom kunna ta ner hyllan och
spacklar och sånt att fixa innan jag sätter hit garderobsställen. Tada! Det var väldigt dammigt här. Filmar du nu när jag rör? Ja, det står Rick. Hello, here is the master chef. Jättegod mat. Fantastisk god. Jag fick kyckling inlirad med bacon. En jättegod sallad. Här Tovas. Veggosnitzel med emanuellost. Heter det? Emanuellost. Vad heter det? Nej, det gör det inte. Men okej. Okay. Och potatis. Och potatis. Sallad. Sallad. Men, lite bär. Och lite bär. Mums. Ska vi äta nu? Alltså det känns ju typ som att där Thomas roligaste jag det kanske till Los Angeles. Ja. Men sen samtidigt så är det skitdyrt. Ja, det är ju det. Men det kanske kan vara värt det då. Ja. För Los Angeles där finns Disney World, va? Ja, jag tror det. De har någon som ska få det. Ja. De har Miami och sen så... Så vi kan gå på något sånt och sen så liksom finns det mycket mat att testa. Ja. Och... Ja, men det känns som det är... Ja. Det bästa typ. Om vi håller på. Jag gissar på att om vi åker hit med så behöver vi vara där typ 2 veckor. Ja. För det ska vara att det är jävligt långt att flyga. Jag... Jag kommer inte måla idag för att jag kom på det att vi har inte allting jag behöver för att kunna måla. Så jag behöver köpa ny färg, jag behöver köpa så här liten roller. För jag ska ju måla inne i walk-in-closeten också, så jag tänker att det är onödigt att så här måla i flera omgångar utan jag målar allt på en gång. Och sen så behöver jag även köpa mitt spackel. Så jag ska börja på det där inne imorgon. Så jag får göra det då. Men här är liksom klart och färdigt för att bara måla över. Och så kan man inte se att det var lite förstört här. Alltså ljuset har verkligen varit hemskt genom typ hela den här videon. Men det har varit mörkt sen jag vaknade. Jag känner mig färdig här just nu. Jag ska fixa mer här i framtiden. Alltså det ser inte jätteroligt ut. Jag tänker lite mer grejer på den här hyllan. Jag tänker att jag ska sätta upp mer på väggarna. Jag har ju fortfarande tavlorna där borta som jag liksom inte har flyttat på än. Jag känner att jag behöver mer betänketid på hur jag vill sätta tavlor. Om jag vill ha många tavlor där eller om jag bara vill ha typ 2 stora eller hur jag vill göra. Det får jag tänka mer på. Jag ska ju måla väggen sen också. Och sen mer vad jag ska sätta på avlastningsbordet. Jag skulle vilja ha någon form av lampa där. För att som ni ser så är det här väldigt mörkt. Och jag tycker om att ha liksom så här små lampor lite här och var. För att lysa upp. Och inte bara liksom en stor lampa. Så någon form av belysning skulle jag vilja ha där. Förhoppningsvis om jag kanske kan hitta någon lampa som jag tycker om second hand eller så. Så kan den stå där. Men något som jag verkligen är så nöjd med. Det är alltså att
vardagsrummet har blivit mindre. För att det känns jättemycket mysigare här. Som jag sa innan så var det väldigt så här sterilt innan det blir mindre. Nu känns det mer litet och mysigt liksom. Och jag har inte så mycket saker framme liksom. Men det känns ändå inte som att det typ ser tomt ut. Vilket jag tyckte innan. Och då kände jag mer att så här, åh, jag måste ha mer grejer. Men jag vill egentligen inte ha mer grejer. Det här ska fixas sen. Vi ska ju fixa en till kallaxhylla som är lite kortare som går ut så här. Så att hela kontorsdelen liksom täcks. Och så ska jag sätta på baksida och måla samma färg som väggen. Så att det ser ut som här går en vägg. Så att man liksom inte ser igenom och ser datorerna och sånt. Och det kommer ju göra att det ser jättemycket mindre stökigt ut. Men det får bli lite senare. Vi behöver köpa en till hylla och sen så behöver jag ju måla och sånt här. Och alltså det är så jävla kallt. Det var därför jag sköt upp på det. För att jag vill inte stå ute på balkongen nu för det är jättekallt. Så jag skjuter upp det lite till när det börjar bli vår och det börjar bli lite varmare. Och man inte så här fryser till döds ute på balkongen. Jag kommer behöva såga och sådana saker också. Och det vill jag inte riktigt göra inomhus. Så vi avvaktar lite med det. Jag tänkte ta en dusch nu. Klockan har hållit på ganska mycket och så nu kommer jag på att jag behöver ju tvätta håret också. Jag tänkte inte på det. Jag föredrar att duscha lite tidigare när jag tvättar håret så att det kan hinna lufttorka lite innan jag fönar det. För annars tar det så himla lång tid att föna. Jag ska också passa på att göra en liten mini-pedikyr när jag kommer ut ur duschen för mina fötter behöver verkligen det. Jag ska lyxa till det lite med en sån här fotmask. Sista steget på mina fötter blir den här fotkrämen. Den här är faktiskt jättebra. Från Lidl. Jag har också ett par strumpor så att jag kan ta på dem direkt efter. Tänk att det här var första vloggen för det här året. Ni får jättegärna lämna en kommentar på vad ni tycker om den nya kameran. Om kvaliteten är bra, om det är bättre med vidvinkel. Om ljudet är bättre eller om det är sämre. Men annars så har jag inte så jättemycket mer att säga idag. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Ni alla får ha det så jättebra så ses vi på torsdag 8:00 i min livestream. Hejdå!